vargen, hur mår du då? Jag kanske skulle skaffa hem dig. Varför flyr du ifrån mig, lilla vargen? Då. Vad var det här för gubbe? Jaha, det är ju jag. Just det. Vart var jag någonstans? Vart var jag på väg? Jo, jag håller ju en karta i handen här som ni ser. Och här finns det en väldigt, väldigt intressant ikon som jag ska till. Och som ni ser här nere så börjar jag närma mig. That's right, folks. I'm going to a tricky tower dungeon. Tricky trials. Yes. Good. Ja, det är bara så där. Jag ska dit och jag är ganska nära. Jag har bytt till mig en ny karta. Jag är ensam idag på server idag, som idag. Se om det dyker in någon sen, men jag tror inte det. Det kan vara en varm dag då alla ska vara ute och leka i solen. Själv är jag gräsänkling idag, frugan är bortrest. Och jag sitter och spelar Minecraft. Vi ska se om vi kan få några mer Bad Omen 2-flaskor idag. Jag vet inte om jag vågar köra en Bad Omen 2 helt själv. Men någon gång kommer jag göra det, för jag vill ha den här jäkla hammaren. Men lite coolt loot ska vi fixa idag i alla fall. All right, så som jag ser det här så är det... Oh, det är en by här uppe. Ska gå dit och ta med mig en säng kanske. Then I have a spawnplats right utanför if I die, yes. Ah, yes, very cool. Tackar, tackar. Men då tänker jag mig att jag letar efter den här skiten. Vi gräver ner oss här. Någonting är det här på kartan. Då ska jag alltså mer hitåt. Den är inte här enligt den här kartan, men vad fan? Kolla, den är ju här bakom enligt den här. Men det är lite felmarkerat då. Här har vi ju, titta! Hur tjockt är det här? Var ska jag upp eller ner? Jag ska väl ner antar jag. Ah! Haha! Got him! Jag skulle göra en gång upp här bara. Och nu är jag redan på I-80 så jag förväntar mig att det här är ett berg jag kommer upp i. Och vilket borde vara ganska tydligt för att det är ett berg jag gick till. Och jag får väl skylla mig själv till att göra en sån här krånglig gång. Men jag vill bara ha en gång ner så alla kan gå ner hit. Ja! Titta ytan! Hurra, hurra! Oh my god! Nu är vi så här, vi sätter upp lite såna här som man ser att aha, här är Tricky Tower Trials. Nu kommer den jäkla vippen här också. Jag skriver att jag är på väg in i ny trials. Oj då, säger han. Ja, ska jag köra utan? Ska jag köra utan dig? Hade också planeran idag. Planeran? Nej, för jag kommer. Ah, nice. Ah, fan. Då säger vi 265 minus 730. Ta gärna med Omen 2 då. Min hänger på framsidan av mitt hus i en frame. All right, då blir det Omen 2 trial med Whippet idag. Det var ju inte planerat. Då tar vi och planerar in lite här. Sätter spån där. Och så får vi se, ser vi Whippet härifrån? Nej, det gör vi inte. Han är här borta troligtvis. Så vår första trial spawner var faktiskt här. Och så har vi en till här. De här verkar vara ganska nära varandra. Jag vet inte ifall det bara har med spånområdet att göra. Eller finns det verkligen så här sjukt många överallt? Ja, ja, ja! 265. Ja, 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 265. Minus 73. 265. Vad skriver du nu? För du har en... Ja, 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 ja. 265. Minus 73. Fan, vad långt bort det var. Åh, jäklar, vad hes du är idag. Har du varit partat på sviggen, eller? Nej, fan. 265. Eller, jag var ju där, men jag har inte partat. 265. Grejen är att jag hörde inte att det var någon skillnad på alla Bad Omen... Oh. Storlekarna. Så att jag, det var en kommentar som sa hon sa så här: Bad Omen är 0-5 är till för är raidsen. Jaha! Alltså raids. Så vi behöver bara köra första Bad Omen då. Men medans Bad Omen är till för alltså liksom hela Bad Omen. Så det finns ju bara en sorts loot liksom. Ja, men man får väl en annan loot när man har Bad Omen och aktiverar spånerna. Precis, men inte vilken inte starkare Bad Omen. Det blir, alltså. Nej, precis, beror inte på styrkan, nej. Men då kan du ta med en, jag har en etta i kista jag, där uppe. Jag tog vanlig Bad Omen i, och så la jag in Bad Omen 2 i den här, ja, den här statyn som är på utsidan. Ja, ah, just det, ja. Ah, har du med två stycken Bad Omen 1 då? Yeah, fy fan, vad bra, då köttar vi! 18 mat räcker det. Ja, ah, det gör det. Jag har 31 kötare med mig här som jag tänkte vräka i mig. Där är du! Let's go! Ja, man! Hey! Hallå! Hallå, boy! Kommer du ihåg de här norrmännen som alltid börjar sina videos så? Ja, ja. Ah! Dennis,
Varide och plebs. Ja, just plebs. Det. Plebs. Plebs. Förlåt, förlåt plebs. Då dricker jag min bad omen då. Okej, okay, let's go. Let's go. Nam. Jävlar. Jävlar. Vilket ljud det var alltså. Vad hände där? Vad har vi fått för effekt då? Raid omen, harmful. Det där var inte bra va? Raid omen. Skulle vi dricka den där nere? Ja, fan vad dumt. Det var ju... Det är så jävla dåliga berätta. Och det är ju svin långt ner också. Men ska vi hämta kossor istället då? Vadå kossor? Så vi kan dricka mjölk och bli av med den här. Och sen får vi typ skaffa nya omens. Mannen, hur jävla långt ner är det här? Det är skit långt ner. Oh my god. Nej! Raid. Ja, i byn. Ja, det blev aktiverat för att vi byade oss där. Ja, ja. Va? Det här går bra. All right, då fram vi gången här nere. Jag är klar. Det är jättebra. Jag är här nere runt dig. Här var den raid gubbe. Den kanske jag ska mörda dem, den sån där med Bannergubben. Ja. Fick jag något? Nej. Ah, då är jag redo. Ja, men jag är så jävla redo. Jag är fan sängen är redo, den sätter jag ut typ där nere. Och så jag kan vi ska dock det här de har gjort med att man dricker den här flaskan. Ah. Och så är den bara i några sekunder så man slipper dricka mjölk för att bli av med den. Mm. Det är det jobbigaste. Man får den där i flera hundra timmar och inte vågar gå nära byar. Vad dricker du? Som låter så jävla gott. det var det är en massa is i ett glas. Det var ja, slut på att dricka och nu var det bara massa is kvar. Anyhow, vi kan inte stå här och isa. Nej! Nej! Mitt isade hjärta måste laddas. Och hur gör vi det? Jag trycker den nu liksom. Inte en... Nej! Okej då. Gick det bra eller? Nej, vad fan var det för någon effekt? Nu fick jag bad omen i 1,40. Jaha! Ja, det var ju för att vi var i en by när vi drack det där. Som ja, det blev ja, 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 ja. Så här kan man dricka. Jag hoppar ner här och dricker. Oh my god. Det känns som att jag aldrig har spelat det spelet förut. Bad omen, harmful. Okej, okay, let's go. Ja. Då är det bara att kötta nu, fiender. Nu såg det ut som att de, kolla, de lyser blått. Det gjorde de inte förut kanske, nej. Nej, och nu kommer de ut med armor och skit. Fan vad gött. Aj, vad fan. Au! Yeah! Jag måste ha en säng och sova. Ja just det hade jag här borta ja. Inte sån... Nej! Hjälp! Jag kommer dö! Hjälp! Hejdå! Hoppar du ner eller upp? Nej, jag grävde mig in. Ja, det ska jag också göra. Förbannat! Jag glömde helt... Jag skulle sova i en säng nu kan jag ju inte dö här. Vi möts upp så sover vi i sängen. Men du, kan vi inte bara döda lite spindlar och bara få lite ull? Ja, jag ska dra ner lite volym här bara på grejer som nyss har hänt. Copper. Vad fan var det? Hurt. Burp. Vad fan? Aj. Skeleton vill jag döda. Hurty burty! För det låter så jävla mycket med skeletons. Hurty burty, au! Hurty burty, au. Okej, jag har säng på mig, så vi möts upp och så lägger vi ut den någonstans i ett rum här. Jättebra, Lars. Du nerar för mig, så jag gör en trappa ner här. Wee-hoo! Så, okej, vi gör ett litet rum här och så sover vi. Eller ja, sätter spån i alla fall. Ja, tack. Det blir så, bra. Stort rum, litet rum, let's go! Så, spån sett. Ja. Yep. Oh my god. Så man kanske ska ta med lite guld. Mer... Lite mer mat. Ja. Men framförallt guldäpplen, tänker jag. Ja, det är med. Skulle varit bra. Men, åh nej! Wow! Det är för fan, det var magi. Jag har aldrig sett det där förut. Det var en animation med en fireball som flög ner. Ja, jag säger det! Du menar sån! Nu såg jag den! Vad är det för någonting? Ja, det är magi! Det är ju det. Åh nej, jag står i skit. Ja. Fast nu droppar de lite goda saker tror jag. Jag plockade precis upp en emelan. Oh my god. Nej, inte silverfiskar. Jo, nu kommer de små svin. Oh my god, vi får gå in hit jämt och gömma oss. Du vet, jag slängde ju mat sist gång. Ja. I will not throw away it now. Har du trä? Jag skulle vilja ha en grej. Jag vet du vad, det har jag. En liten kista här bara. Okay, jag har dock ingen crafting. Nej, det fixar jag. Ja. Nej, kommer det här igång igen eller? Ja, det gör det säkert. Oh my lord. Där är det lite skit som kommer. Det är ju en flaska som håller på.
Jaha, en liten flaskhals. Det var en flygflaska. Men kolla här, vet du. Man fick fan decorated pot när man slog den utan någonting. Ja, det stämmer det. Oh! Men kan man slå sönder den då? Nej, det kan man inte. Decorated pot? Nej, men alltså... Flygmakapären? Ja. Trasig trappa. Jag, den var så högt upp. Man borde kunna göra det, men man vet aldrig. Men fråga Kolon, varför får vi ingenting när de här är klara? Har de ramlat ner? Har vi... Nej, det är någon tjumme upp i taket! Det är jättemånga här ju! Han hade... fan, nu brinner. Han hade ju diamantrustning på sig. Vart är du? Längst upp. Ja, det är där de är då. Ja. Okej, jag kommer upp. Ja, det var en här i alla fall. Nej, nu ploppar de ut. Det är spindlar och skit nere för mig också. Jävlar vad det låter! Spindlar och skit, spindlar och skit. Ja, där! Ja, det är de som... därför vi inte har fått en ny spån. Men det här måste ha med Moben att göra, att det kommer såna här jävla partiklar och skit. Aj, jävlar! Det tror jag. Ha! Bebis! Hur länge ska det spåna saker i de här? Det undrar ju jag då. Ja, det kan man ju undra. Ja, det här var ju helt plötsligt 100 gånger mer kaosigt än vad en vanlig bad omen var. Ja, det är mycket som händer. Det håller jag med om. Ja. Yeah. Man kanske skulle haft med sig lite potions nu i efterhand. Ja, och guldäpplen och... Ja, men ja, guldäpplen glömde jag ju helt. Ja, jag med. Fan, ja, det är de här spindlarna som är så jävla... De träffar dem aldrig! Nej, de är... Och jävlar vad många de är! Ja. Det är därför spånerserna inte försvinner. Ja. Eller, det är därför liksom inte... Spånerserna blir klara när finerna dött. Ja, exakt. I den spånen då. Ja, exakt. Och så har ju inte jag världens bästa svärd heller. Eller någonting faktiskt. Aj! Oh my god, varför har jag... Oh, hajajaj. Oh. Jag fick två nycklar. Två... Ominous trial key! Du! Bra, dude! Där. Dude! Det är för fan dem vi får hammaren av. Dude! Ja, en liten chans. Dude! Det finns en här uppe! Dude! Jag kommer! Vart fan ska han? Längst upp! Där. Är inte den ominous? Jo. Bam! Kom igen, revolting! Jag fick en... Åh, där fick jag en sån bad omen-tjosan! Och en bok. Fy fan, vilken tråkig loot. Det var skittråkig loot. Men du, density. Det måste ju vara till hammaren, eller? Ja, det är det. Pappa, ni ser en new pair of shoes! Kom igen då! Smithing! Nej, det är smithing. Ja, det var synd. Fan! Ja, jag hade hoppats på att du skulle få den. Men du, vet vad jag har lärt mig? Att de här wind charges kan man liksom... Ja, det kan man göra. Man kan skjuta sig upp också. Om du skjuter den under fötterna så slängs det upp. I had no idea. Nu är det ju skvätten nere bara, tror jag. För jag råkar skjuta ner några. Nej! Jag är död! Förbannat vad jag blir rädd. Inga nycklar i den här, tyvärr. Wow. Strength potion. Kills it! Oh, jävlar vad du flög! God! Så, nu borde vi en få... Till. Nej, han är där inne. Räcker du? Nej, han kom ner. För hela. Nu borde vi få loot. Nu. Yes, loot. Kött. Nycklar? Förbannat. Inga nycklar. Förbannat också. Förbannat. Jaha, undrar om det är... Oh my god, slowness. Jag undrar om det är de där grejerna som flyger ut. När de här magiska grejerna dyker upp. Att det kommer från dispensrarna. Känns inte så. Jag tror det känns som att det är som entity som spånar fram liksom. Ja, det var inget mer här eller? Nej, det där sög. Förbannat! här kan inte nå mig. Grejen att de här har ju diamantsvärd, vet du, puckorna. Ja, för fan. Ja, du står där. Great ja. Pain. Much responsibility. Oj, jag vill skjuta bebbarna. Gör det, skjut dem. Men träffa då din... Tjena! Tjena! Oh my god! Oh my god! Oh my god! Oh my god! You can do it! Huh.
En tjantade järnsvärd. Ha! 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 Ja! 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 Ah! Vad gör ni? En loot. Där, ingen nyckel. Förbannat. Vad svårt det ska vara att få någon jävla... Ja, det ska ju inte vara... Det är säkert för att det inte ska vara vanligt då, vet du. Ja. Eller hur? Den här hammaren ska väl vara ovanlig? Ja, den är ohedlig. Ohedlig till och med. Så, jag fick den. Förbannat, precis när jag gjorde världens ninja-dropp här. Ja, det kommer skelett ner till dig ändå, så du får ta. Ja, jag hatar de här skeletten. Vi ser, kan vi få lite loot snart då? Where are you at, skelett? They are up here. Eller det är något skelett kvar, ja. Det är lite skönt att man kan se på kartan vart det finns mobs också. Ja, det är true. Det tänkte jag inte ens på. Creeper och så skelett in hit. Don't even think about that idea, faktiskt. Jaha, du aktiverar igen till spawner. Ja. Jag öppnar här nu då. Ja! Är det Ominous? Ja. Yep. Kommer. Jag fick en... Vad fan fick jag? Ja, jag fick en Bad Omen 3. Jag fick en Flow Armor Trim. Jag fick ett Block of Emerald. Ja, nej, men det, någon Breeze Rod tror jag. Det var kul. Här då. Okej, nu kör vi Ominous. Let's go! Let's give pappa a new pair of shoes. Nej. New pair of shoes. Density 5, ja precis. Density är väl styrkan på när man hopp-attackerar. Ja, okej. Ja, nej, gott och folk. Jag tror det här var det, that's it. Det här var den minsta i sådana fall. Nej, det här kan inte vara that's it, eller? Spawner här uppe! Okej, okay, längst upp. Inte that's it. Kommer. It's a skrutspooner. Is this it? I det här rummet, ja. It can't be it, can it it? Så det är mycket svårare att få nycklar nu när vi har Bad Omen. Ja, det känns så. Mm. Vad fan är det här? Wind charge. Vad betyder det ens? Wind charge? Ja, att man är wind charged. Ah, wind charged. Jag vet inte. What does that mean? Oh. What is the... Oh, oh! Big Badaboom Room. Big Badaboom Room. Oh my god, du driver. Regeneration in my belly! I did it also. Jag hittar nycklar! Jag har Ominous nycklar, två stycken. Snyggt. Det passar paradox. Jag osar av osing. Här är nycklar! Där, två stycken! Ta dem! Då har vi två var. Text dem. Ja. Då har vi ju en Ominous här inne någonstans, tyckte jag såg. Här uppe. Jag tar skuttar upp den här då. Gör det. Kom igen! Ge mig en core, ditt jävla as! Nej! Jo, eller? Nej, det var ett järnblock. Det var ett järnblock! Fan vad de lurös. Jag fick diamanter och järnblock. Tråkigt järnblock. Kolla nu när jag får core här nu. Kolla nu. Ja, nu kommer du få core. Fan, din sköld i vägen. Kom igen då! Coren! Nej! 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 Oh my! Vilken skit! Det är som att spela på kasino det här. Man får bara Wind skit. Burst. Jag litar på dig nu. Du fixar en volt nu. Eller en sån. Kom igen då! Nej! Boxjävel! Ge mig en sån där! Skit! Nej! Han! Okej, nu. Sista nyckeln. Han är vilken skit alltså. Bam! Kolla nu! Kolla! Nej! Skit! Nej! Skit! Nej! Fick du precis en crossbow? Piercing 2 crossbow faktiskt. Mannen, har du fixat till din sköld så att den ser ut? Oh yeah! Oh yeah! Tack för den här videon! Tack! Ha det bra! Glöm inte att prenumerera på min kanal. Prenumerera på hans kanal. I min ifall ni vill. Ni behöver inte, men det är kul om ni gör det. Och jag får också prenumerera på. Det är kul! Ses vi i nästa video. Hoppas ni tyckte om det här. Hej då! Det här var kaosigt. Hej då!